jag är så öppen för att byta liv med vem som helst just nu. För jag kan förklara lite hur mitt liv har sett ut de senaste dagarna. Jo, jag har blivit väckt ungefär vid 03. Sen har jag hållit mig vaken då till ungefär 06.30. När vi väl kan somna om. Samtidigt på det här så har jag fått ryggskott. Och varje dag som har gått har bara ryggen blivit värre och värre och värre. Och stelare och stelare och stelare. Och nu, alltså jag kan knappt gå. Och jag vet att jag går just nu. Men alltså det verkar. Klockan är 8 på morgonen. Jag har fått en akuttid hos min följares man. Som är kiropraktor. Så jag tänkte bara liksom snabbt ta mig bort dit. Och lös det här. Alltså gör vad du vill, lös det. Och det här är det värsta också när man är gravid. Jag får inte ta Ipren. Och det känns alltid så här också när du är gravid. Då får du typ inte göra någonting. Oh lord, alltså jag har så ont. Jag tror inte ni förstår. Och hela dagen igår jag var ensam med Ivy. Så jag skulle också gå runt och bära på henne. Böja mig ner. Och det är så här, varje gång jag böjer mig så vill jag alltså avlida. För det gör så ont. Oh lord, så jag har sagt till John idag. Jag bara, alltså du måste hjälpa mig lite. Men han har ju liksom möten och sånt också. Så jag fattar att han har svårt att bara så här, ställa in grejer. Men nu är jag på bristningsgränsen. Alltså igår jag började gråta. För jag bara så här, jag orkar inte mer. Och Ivy är inne i en sån trots också. Så hon gnäller på allt. Och jag tror det är typ ett tänder på gång. Det är därför hon sover dåligt. Hon har ätit dåligt, hon har varit gnällig. Så jag tror typ att det är tänder på gång. Eller det skulle inte förvåna mig i alla fall. Så ni vet, på det här så är det här jävla ryggskottet. Jag bara känner så här, alltså är det här ett jävla skämt eller? Nej gud, ja, nu åker vi mot kiropraktorn och så får vi se hur den här mannen kan rädda mig helt enkelt. Om han nu kan det. Åh herregud. Kiropraktor, yes. Jaha, vad gör man nu då? Kiropraktor. Ringer de mig eller ringer jag dem eller vad händer? Hallå? Välkommen. Hejsan! Wish me good luck hörni. Jag tycker jävligt synd om mig själv. Och jag ska tycka synd om mig själv. För det är synd om mig. Att vara vaken hela nätterna och bära på ett barn och ha en 1-åring och på det ryggskott eller foglossning. Jag vet inte vad det här är och det skrämmer mig om det är foglossning. För om jag ska må så här i cirka 20 veckor till. Alltså, jag orkar inte det. Nej, jag orkar inte det. Så jag hoppas det är ryggskott. För då går det ju att lösa liksom. Men är det foglossning om man ska må så här? Jag kommer börja gråta på plats. Nej men alltså det är fruktansvärt faktiskt. Alltså jag vet ju inte vad det är heller. Antingen om du vill stå eller sitta, det får du bestämma själv. Det väljer du. Ja, nej men... Vart vill du ha med nej, men vi ska prata lite grann innan. Så ja, står det ner då sätter jag mig igen. Gör det. Ja, här är jag stelare. Känner du att här kommer du inte riktigt ner till min knytnäve heller? Vill du att jag kommer ner där? Nej, jag kommer inte ner där. Nej, det gör du inte fritt. I alla fall är det ju ganska enkelt nämligen. Men gud. Inga problem. Nej. Men här är det lite att struggla med. Ja. Känner vi här. För knät falla. Går inte helt smidigt. Nej. Håller vi in rotationen. Den här är jättestor. Ser du det? Ja. Här kommer du ut sjukt långt. Medan här är det mer av ett naturligt stopp. Aha, okay. Så den här är frisk egentligen. Den här är bra. Men vi är väldigt... Kan man köpa ett nytt vänsterben på? Jag har ett på lager. Om jag testar den här det finns muskeln. ingen muskel. Jo, det gör det. Definitivt. Men om du testar att hålla emot mig här. Ska jag hålla emot nu? Allt du kan. Bra. Kolla, jag är ganska stark där. Ja, precis. Det händer sig ganska fort. Men om vi kollar på vänstersidan och så håller du emot här. Men gud, jag måste byta vänsterben. Ja, typ. Det är det vi gör här idag. Håller vi emot. Så det här är inte så konstigt. Så att vad som händer är att sätesmuskulaturen på den sidan som fäster från utsidan av höftkulan hela vägen upp mot höftledskammen in i området där det har ont. Den muskeln, ja, den är försvagad. Men här bör du känna att du är lite öm. Ja. För just när jag trycker på den här, då får vi den och tvingar den till att slappna av lite grann. Ja. Och då ligger inte det och drar i höften. Exakt. Det här var faktiskt jätteskönt. Nu vill jag bara säga, nu har det släppt allt. Ja. Känns det. Nu gör det inget ont heller. Nu är det som att jag typ har tappat känslan. Ja visst. Nu blir det bortom den nästan. Ja.
rätt övningar som du får av mig, om vi kan göra 1 eller 2 övningar från mig idag, där vi ser till att höften inte ballar ur igen. För jag vill inte ta tillbaka det här 2 veckor. Jag vill att vi fixar problematiken permanent. Och det gör vi genom att stärka sätesmuskeln. Hur bra jag än trollar och fixar det här nu. Om vi inte ser till att vi ökar styrkan i höften. Om 1-2 veckor kan du ha samma problematik igen. Det är det vi måste försöka bryta. Och det ska hjälpa dig. Kan jag testa att sträcka ut benen så vi ser ifall det känns lite lättare att sträcka ut dem. Det gör det. Ja, bra. Kolla vi. Oj, vad har du gjort för magi här? Nej, jag vet inte. Vad trollar lite. Gud. Ska knät falla? Jajamän. Oj. Det kommer. Och du kommer. Fan vad bra. Jag kanske ska komma hit varje dag och bara få lite massage. Det tycker jag absolut inte att du ska. Man ser ju din tjej så här varje dag. Ja, absolut. Once again, kamera. Alltså, not gonna lie. Nej, det var faktiskt inte. Du, nu kan jag nästan ibland känna av lite på höger. Ja, det Så jag kan tror man. nästan vi ska ta en massage där. Don't push it. Don't push it. När jag justerar dig, när jag ska göra det. Vet du vad det är som händer när man knäcker någonting? Vad är det som låter om vi börjar där? Jag har läst. Och det är när gasen går över. Nej, det är när ledvätska går över i gas. Ja, men 100%. Exakt. Det blir en expansion och vi ökar egentligen trycket i leden. Ja, och när vi släpper och frisätter, det är bara gas som låter. Vad det egentligen indikerar, det är att vi har frisatt själva leden så den rör sig bättre. Det är inte att vi bryter något ben eller brosk eller flyttar någonting. Så börjar vi lite grann. När jag lyfter upp dig, det är klart att det kommer kännas lite i ryggen. Vi spänner åt. Det är ingenting som är farligt och jag hjälper dig upp. Ja, du hjälper mig. Jag kommer inte göra någonting. Det behöver du inte göra. Du kan få börja med att lyfta huvudet i alla fall så jag kommer in under. Jättebra. Tack, Klara. Perfekt. Och så får du följa med mig lite. Och där, ja, det går ju bra. Så kan du få rulla ner ryggen i min hand bara. Jättebra. Jävlar vad vi knäckte där du. Ja, visst. Oh my god. Så. Du sa dock inte att vi skulle göra det på 3 ställen. Men det gick Nej. okej. Det gick Men- okej faktiskt. Eller så gjorde vi det på ett ställe 3 gånger. Men gud vad bra det gick. Jag slappnade faktiskt av Det gick tyckte jag. jättebra. Du gjorde det jättebra. Du gjorde Ja. det hur bra som helst. Gud. Jättebra. Och så lägger jag ett litet tryck över. Okej. Känner du där min tumme är? Ja, Precis där kommer det. okej kör. Tar vi ett litet andetag. Andas in. Och andas ut. Bra. Och så slappnar vi av. Sjunker ner med knät lite till. Aj! Jättebra. Snäll! Jättebra. Och så lägger vi det. Alltså, min bebis har en chock tror jag här Det tror nu. jag också. Håll emot allt du kan. Men va? Jajamän. Snabba resultat. Det är inte hokus pokus egentligen. Det enda det handlar om är att vi stimulerar ju nervsystemet i området att få sätesmuskulaturen att fungera bättre. That's it. Vet du vad? Nej, är vi klara nu? Tyvärr Nej! så är vi klara. Men du ska få komma upp och känna efter lite grann. Nej, vad tråkigt. Det är lite tråkigt, jag håller med. Men det är ganska bra att ta sig upp. Oj! Nej men, va? Så för fan. Se på fan. Alltså wow, vilken man. Alltså vilken man det här var. Jag kan säga så här. Alltså hade jag varit ihop med honom så hade jag krävt den här massagen varje dag. Han var så bra på att massera just där vid höften där jag hade ont. Jag ska sätta John på det här ögonblickligen. Nej men alltså, han räddade mig. Jag kan säga det att, gud jag kan verkligen rekommendera honom. Det kostade 850, för jag betalade på en gång. När man bokade tid så kunde man göra så här Apple Pay. Så jag bara, ja, vad det än kostar jävla tid. Så jag kan verkligen genuint rekommendera honom. Han var så trevlig, så kunnig. För jag tyckte verkligen man hörde på honom att han kunde. Och eftersom jag är lite nojig vid så här knäcka och sådana grejer så tyckte jag det känns extra bra med någon som verkligen så här kunde. Jag märkte att han var skitkunnig inom sitt område. Och jag litar verkligen på honom. Så jag kan starkt rekommendera honom. Så det var jag på Sveavägen 45, Sebastian Karnefelt. Över här. Här ser ni. Kan starkt rekommendera. Skittrevlig, jätteduktig, jättetrevlig. Sa jag trevlig? Gud vad trevligt det var här. Så vi vill bara hoppas att det här håller i sig. Nu bokade vi en till tid på fredag. Så får vi helt enkelt se hur det går. Men nu åker vi hemåt till Ivy och John och äter frukost. Nu går jag. Wish me good luck. Puss. Nej. Ciao. Älskling. Hejdå. Ciao. Puss. Love you. Ciao. Ciao, ciao. Hejdå. Fy fan. Jag vloggade inte mer igår för att tyvärr blev det värre efter kiropraktorn igår. Jag har inte kunnat röra mig. Alltså jag har gråtit konstant. Jag har inte kunnat gå. Jag har inte kunnat röra mig. Jag kommer knappt upp ur sängen. Jag filmade precis men kameran verkar inte ta upp det. Jag var inne på toa. John fick hjälpa mig att kissa. Han får hjälpa mig upp. Han får hjälpa mig ur sängen. Alltså jag är helt handikappad i kroppen liksom. Och
Och som tur är så har vi ju den här lyxiga ställbara sängen. Som jag äntligen får användning för. Så det har varit väldigt skönt att kunna skjutsa upp sig och kunna skjutsa ner sig liksom. Det har varit jätteskönt. Men nu ska jag tillbaka till kiropraktorn. Han ska väl kolla på det igen för att det är mitt enda hopp nu. Alltså på ett sätt kan jag ibland önska att man inte ens pillade på det. Det kanske är det bästa ibland. Och vissa är såhär, nej du ska inte till en kiropraktor, du ska till en naprapat. Eller nej du ska inte till en naprapat, du ska till en osteopat. Eller nej du ska inte till en osteopat, du ska till en fysioterapeut. Jag bara, vad är allt det här? Så nu valde jag kiropraktor för att man får bara bestämma sig till slut. Och till slut blir man liksom besatt av att lösa sin smärta. Och nu har jag i alla fall klarat mig upp ur sängen. För jag tänker att jag ska försöka gå bort mot Sebastian då, kiropraktorn. Och jag är så stel. Alltså jag är så stel. Och det blev bättre att kiropraktorn först igår. Och sen blev väl jag lite kaxig och böjde mig ner för att ta upp en kastrull. Och då small det igen. Och sen var jag bara sängliggande. Och sen har inte jag kunnat röra mig ur fläcken. Och då blev det värre än vad det var. Aj. Och jag kan liksom gå, men det känns verkligen som att ryggen bara är stelopererad. Jag kan liksom inte på något sätt svänga bakåt eller framåt eller åt sidorna, utan jag kan bara gå helt spikrakt. Och så länge jag går spikrakt så går det. Typ så känns det. Fruktansvärd smärta. Alltså och jag är liksom inte så här, jag är fan smärttålig alltså. Men det är just den här ovissheten att så här, när kommer det gå bort? Kommer jag ha det här länge till? Om det här fortsätter, jag kan inte ha livepodd. Alltså bara en sån sak stressar mig jättemycket. Ska jag behöva ha det här hela graviditeten? Alltså gud, alla de här tankarna stressar mig. Men vet ni vad? Nu går vi mot Sebastian och hoppas att han har någon lösning. Då är vi tillbaka här. Ska vi se. Kiropraktor. Ja, nu hade man ju kunnat sätta sig här i väntrummet. Men jag kan ju inte sätta mig och sen ta mig upp. Så jag står väl här. Toppen. Fan, det var oddsen att jag får det här. Vad har du gjort med mig, Sebastian? Ja! Du, Sebastian, jag kan inte röra mig. Du, jag kan säga så här, jag har inte ens kunnat vrida mig från sidan idag, Sebastian. Ja, tack. Nej, jag kan inte röra mig. Alltså jag kan inte ens byta sida. Aj. Och du vet, nu bara öppna dörren hit gör ju ont. För jag kan inte dra in mot mig. Själva draget i sig. Precis. Ja, kunde du sova någonting innan? Nej, men jag har varit vaken sedan 4. Okej, du vaknade 4 av smärta och sen liksom, okej. Nej, alltså det är fortfarande här liksom på sidan. Men ändå mitten, typ här liksom. Men ja, exakt typ här. Skulle du säga att det är mer i mitten nu? När var det mer ut mot sidan? Nej, igår var det mer i mitten. Igår var det mer i mitten? Ja, men nu är det fortfarande inte strålar ner liksom i mitt vänsterben. Just det, men går det mot knät hela vägen eller mot utsidan av höften och låret? Nej, knät. Utsida knä eller bak knävecket? Framsida knä. Ja, mot framsidan knät? Ja. Okej. Intressant. Nej, inte så värst. Men det är ju muskeln fortfarande på utsidan av höften som roterar höften inåt som ligger och är krampaktigt. Ja, alltså hela baksidan krampar ju. Alltså rumpan också. Det är ju på grund av ischiasnerven. Ja. Jag vill att du lyfter lite lätt på ditt högerben. Med foten. Högerbenet? Åh nej. Vet att nu blir jag typ svimfärdig här nu också. Åh herregud. Vad är det som händer? Du har haft ont. Ganska duktigt ont. Och du har inte sovit på 2 nätter. Nej. Det är inte så konstigt. Ja. Gud. Jag bara så svart. Ja, jag förstår det. Titta jag på ett glas vatten. Självklart, absolut. Men Men hoppa gud också vad det här. obehagligt. Håller du där Jag så mår jag illa. Ja. Ja, absolut. Självklart. Kör. Åh gud. Sättas ihjäl och mår skitilla. Ja, men jag förstår det. Varför blir det så? Smärta. Du har haft så sjukt ont. Det är så- Nu börjar jag komma tillbaka. Ja, men det blir det. Alltså, och du grejen är att bara du triggar smärtan så triggar det också ett illamående i sig. Ja. Så att det är typ 3 personer om dagen som kräks. Det är du driver. Ja, absolut. Folk kommer in och har så ont så att det är Men gud. sjukt. Framförallt folk som har kraftiga nervsmärtor och sådär. Där de har nervsmärtor som inte släpper, de mår så illa och börjar svettas. Det blir som påslag. Ja, alltså jag är helt blöt. Ja, men det blir stresspåslag i hela kroppen. Ja, just. Så det är inte alls konstigt att det är så. Och nej, hur ska vi komma upp härifrån nu? Så måste det inte komma upp. Jo då. Alltså, oh lord. Alltså Sebastian är en otrolig människa. Jag stängde av där för att av smärta höll jag på att svimma liksom.
var det sjukaste. Men nu har vi gjort så bra övningar. Jag är äntligen rörlig igen. Vi har inte knäckt någonting utan vi har bara gjort en massa övningar som jag nu har fått med mig hem. Som jag ska göra typ 3 gånger idag. Och nu blev det lite stressigt för jag är på väg till poddstudion. Alice sitter och väntar. Så jag ska bara in på Mr. Cake, köpa en macka för jag har inte ätit frukost. Och sen börjar vi podda. Jag skulle kunna ta 2 såna här mackor. Jo, sesamfrön. Och bara ost gärna. Och grönsaker. Och sen gärna en sån sockerkringla. Så nu köpte jag 2 mackor. En till Alice, en till mig. Jag vet inte om hon vill ha, men jag tänker att det är bäst att köpa 2. Och sen en sockerkringla för jag behöver få i mig socker. Alltså jag behöver vakna till lite. Men det känns så mycket bättre bara nu efter att ha gjort de här övningarna. Men nu upp till poddstudion så är det trappor. Och det är så ont att gå i, för då belastar man ju där bak liksom. Aj. Men vi i alla fall, för er som tänker sig att det kanske är foglossning. Nej, vi kan utesluta foglossning för det här är liksom en sån här huggande smärta som kom liksom plötsligt. Men nu ska vi gå upp här och så försöka ta oss upp i den här trappan som kommer göra pissont att gå i. Men nu måste jag öva på att spänna magen, det var det han sa, spänn magen. Jag kan bara spänna magen om jag håller andan. Jag vet inte, jag gör något fel. Hjälp. Några trappsteg kvar. 2 trappsteg kvar. We made it. Okej. Nu är vi här. Så nu poddar vi. Det är också lite kul att John hämtade trosor till mig. Han hämtade kläder till mig. Och jag vet inte varför han hämtade just de här kläderna. Liksom min pyjamas t-shirt. Och mina pyjamasbyxor. Och sen mina förlossningstrosor. Alice! I'm here. Det är, så här, det är fine att försova sig, men inte när man är så här, när man är så groggy och du vet, har haft sin första natt på 3 nätter och bara vet inte vad man heter. Varför har inte du sovit och varit på semester? Det ska jag berätta för dig. Åh nej. Tune in. Gud, att du inte tog kaffe till mig. Jag tänkte ju på dig när jag var på Mr. Cake och köpte bulle och macka till dig. Dålig dag, men du tog bara en kopp. Vadå? Det har inga händer. Du kan ju ha datorn mellan så här och så tar man 2 koppar. Om man vill så kan man. Okej, det är sant. Du, nu ska vi gå upp till vårt kontor. Och nu är bordet på plats. Whiteboardtavlan är på plats. Och klädstången. Hur fan har ni hunnit få dem? Ja, jo tack. Kanske var varför vi fick ryggskott, va? Nej. Men det här är på plats nu. Vet du, bordet vägde 180 på ena halvan. Och den andra, nej vänta nu. Jo, 180 den ena. Vänta, vi ska skriva på whiteboardtavlan nu. Jag vet. Har vi alltså pennor? 5 killar fick ta upp bordet. Har vi whiteboardpennor? Ja, jag har köpt allt. Nej men. Jag har fixat. Alltså det som behövs fixas nu, Alice, det är typ så här små fix. Som typ så här handdukar i toan. Alltså du vet. Jag vet, nu går vi upp. Alltså en till. Alice, varför kan inte jag spänna magen utan att hålla andan? Det vet inte jag faktiskt. Andas genom näsan. Nu Alice, tänd. Ja. Snyggt. Vad fan händer live? Du, fint va? Jättefint. Alltså älskar. Vår lilla bebis. Och du, jag satte också upp den här. Ja, jag satte upp den. För den var så liten den här spegeln. Så det gjorde liksom, det måste bara tvättas lite. Och vi behöver dammsuga. Jo tack. Det behöver städas här. Men gud, här kan vi verkligen hänga, Klara. I know. So nice. Nu har jag och Alice haft jättemycket möte här om livepodden. Och nu är Golly här, vi ska snacka lite med henne. Och sen ska vi alltså äta lunch nu och ha lite möte. Så det gör vi nu.
Alltså det här, vi måste dra ner Alice. It's too much. För mycket kul. Och nu har vi alltså även Kevin här på möte. Så där, klockan är 16:00 och nu går jag och Alice från kontoret. Vi har alltså suttit hela dagen med att diskutera. Vi jobbar faktiskt. Alltså vi jobbar faktiskt. Så nu förtjänar vi semester mer än någon annan. Eller vad var det där var? Vad var det var? Nej men så nu ska vi gå hemåt. Jag vet att John har precis lagt Ivy för en liten kort nap. Och sen vill John gå till Suit Supply. Men då tror jag faktiskt att jag skippar det. För att min rygg är fortfarande paj. Så att jag får hellre ta en liten lugn promenad med Ivy här någonstans. Men jag säger hej då till dig nu tjejen, eller? Jag kan gå dig till soptorna. Ja, mysigt. Men tack för idag, vad bra det blir. Tack för idag! Ja, vad bra det blir faktiskt. Och som ni såg så gjorde jag lite övningar där på golvet. Nu ska jag faktiskt upp och göra övningar igen. Efter övningarna så känns det liksom mycket bättre. Men så fort jag liksom har satt mig ner så blir jag stel i ryggen igen. Men jag ska tillbaka till Sebastian, alltså kiropraktorn imorgon bitti. Förhoppningsvis känns det lite bättre då, men det gör ju fortfarande ont liksom. Alltså det är verkligen inte bra. Och jag är inte van vid som sagt att ryggskott går över, eller att ryggskott håller i sig. Utan när jag gick till kiropraktorn sist så knäckte mig och det blev bra på en gång. Men eftersom jag nu är gravid så kan vi ju inte hålla på och knäcka och sånt. Så jag antar att det är därför det liksom sitter kvar. Men det stressar mig jättemycket som ni vet. Men nu ska jag gå upp till lilla Ivy och så får vi se vad dagen tar oss helt enkelt. Okej, nu kommer jag hem. Ivy sover. Och nu ska jag göra de här övningarna som jag har fått nu i läxa av Sebastian. Och varje sån här grej jag gör ska vara 1 minut. Så jag har timer här. Nu ska jag bara försöka ta mig härifrån till golvet. John sa nyss, det är bara bestämma sig. John, du filmar väldigt nära. Du kan väl röra, alltså vad verkar man där nere? Herregud. Filma själv då. Du är så oengagerad. Så här sitter du. Sätter man in. 2 hours later. Så första övningen vill vi få igång min höft igen och sidan här så att det är den som tar i. Jag tror det var något sånt här. Och att det inte är liksom ryggen som belastar. Och sen ska vi ligga så här och sen bara kämpa här. Och det här är jättejobbigt för den här är liksom i kramp. Så att det han sa var att man vill få igång min bål och min röv egentligen att jobba. Och får man igång röven så kommer ju den ta mer av belastningen och likadant bålen. Men som det är idag så min mage vilar, min röv vilar så all belastning hamnar typ på framsida lår och på ryggen. Så att han sa, och det har alltid varit så i min träning också, att jag har haft svårt att koppla på rumpan. Jag har typ aldrig känt rumpan. Och det var väl det han sa lite nu, att så här, det här behöver vi ta tag i nu och sen fortsätta jobba med det här. Du måste få en connection med rumpan. Annars kommer du få ryggskott på ryggskott på ryggskott. Så, nu är det 53 sekunder. Så här ska man liksom göra. Så, och stoppa. Och jag får alltså av den här lilla övningen för jag har mjölksyra. Just för att den är i kramp. Nu är nästa så här. Den är så osexig den här. Då ska man liksom bara ta upp. Också för att den connectar röven efter ett tag. Man tror inte det, men den gör det. Och även här får jag alltså kramp. Kan ni förstå att det är så? Och då går vi över till rygg. Och då är nästa övning en sån här classic ryggskottövning. Sätter vi på den här, start. Då ska man i kontrollerad grej, men inte gå så långt så att du känner smärta, utan bara gå så långt som du klarar av liksom, utan att det gör ont. Så, där var 1 minut och nu går vi vidare till nästa. Då tar vi ner benen, en i taget, försiktigt och sen masken som inte kommer någonstans. Vad är det som går och aldrig kommer fram, John? Klara. Och sista övningen är det här.
för att connecta min bord liksom. Den här väljer du jämt, Ivy. Du väljer jämt den här boken. Okej. Vad ska vi göra, frågar pappa. Städa köket. Ja, vi börjar med köket. Vi torkar bordet. Soppar upp gruset. Man får göra rent golvet. Och borsta av väggarna. Och de skakar mattan. Och där är fågeln. Titta fågeln där. Va? Är musen i kastrullen? Nej men, va? Är musen i gröten? Vad är det för tokiga möss? Ja, ska du öppna den också? Nej men, är det kossan där? Ska du välja en ny bok då? Inte den boken igen. Vi läste ju precis den, it's so boring. Okej då. Åh, den är så bra, Ivy. Vi läser den igen. Vad ska vi göra nu? Städa köket, säger pappa. Ja, vi börjar med köket. Det var snällt, nu är flickan glad igen. Så nu blev det ändå så att nu är jag med på den här promenaden mot Suit Supply för att John ska dit och kolla kostymbyxor. Men nu är det som sagt den där övningen igen. Jag älskar att den här bloggen typ går ut på så här gör du om du har ryggskott. Jag älskar dock om jag redan var läkt så att jag verkligen kunde säga så här. Det här är knepen du gör för att du ska bli frisk. Men förhoppningsvis i nästa vlogg så mår jag mycket bättre. Och då kan vi utgå från att det här var tipsen som hjälpte mig. Men nu ska vi vidare som sagt till Suit Supply. Jag vet inte vad du ens ska kolla efter. Jag tycker det är jobbigt eller svårt att hitta sköna kostymbyxor i min smak. Men är inte pissdyrt där? Hej. Stay safe eller? Stay safe. Okej. Ja, vi går in dit i alla fall. Det kostar mer att köpa de här billiga och byta ut dem hela tiden. Det är sant, ja. Miljötänk också. Men vi har som sagt inte ätit middag än. Alice har inte ätit... Nej men Alice. Varför blandar jag ihop Alice och Ivy? De är inte ens lika. Men Ivy har inte ätit middag än. Så vi tänker faktiskt bara om vi ska... Vi har med oss banan. Och så tänkte vi om vi ska köpa någon korv. Och så får vi äta något sånt litet idag till middag. Vi brukar faktiskt äta lagad mat varje dag. Men idag blev det inte så. Så det här blir också toppen. Vi får se vad det blir helt enkelt. Lite plockmat varje dag. Nu går vi. Men först ett stopp på Joe and the Juice. Bussen, Ivy! Bussen! Hej bussen, kan man säga. Hej bussen! Ja, hej. Så nu är vi alltså framme på Suit Supply. Men jag har inte för länge här inne nu. Och Ivy äter korv. Toppen. Och jag känner typ att den här vloggen bara blir längre och längre. Men den har egentligen inte handlat om någonting förutom mitt ryggskott. Och ni tänker bara så jävla ointressant. Men man vet ju aldrig vart livet tar en, eller hur? Livet tar sina vändningar och det var ryggskottet för mig, precis. Men vi går in här och ser vad livet har att erbjuda i den här affären. Nu är vi ute ur Suit Supply och det här tog ungefär 1,5 timme. Nej. Jo. Kolla när du ringde din kompis. För det första var det inte min kompis. Okej, 1 timme. Det var inte min kompis jag ringde John. Det var en riktig ovän faktiskt. En ovän till mig och Alice. Vi behöver inte gå in på detaljer. Men det kommer snart smälla någonstans. Och vi får se vart helt enkelt. Där är ju Emilio. Men gud. Hej! Så, där var vi tillbaka. Vart var vi? Jag vet inte ens vart det var. Benny var hos skräddaren. Ja, du köpte byxor. Vart är byxorna? Nej, jag ska inte upp till imorgon. Skräddaren, det är custom made, älskling. Oj, lyxigt värre, älskling. Jag har gått upp
Oj, Förstår han har verkligen levlat upp. Från förorten. Från F-boy till det här. Jag tänkte Till mer Suit Supply. från förorten till skräddarsytt. Oj! Med det här sagt så säger jag faktiskt tack och hej. Som sagt, den här vloggen har väl inte handlat om någonting förutom mitt ryggskott. Men vet ni vad? Som jag sa, livet tar sin vändning och så är det bara ibland. Nu ska John och jag äta någonting. Iva har ju som sagt redan ätit, men hon vill nog ha lite mer mat. Och efter det ska vi nog bara gå hem, eller? Ja, 100%. 100%. Så vet ni vad? Vi ses om några dagar igen. Hejdå! Glöm inte att jag älskar er. Glöm inte att jag dör för er. Glöm inte att följa Tambaklan. Jag glöm verkligen inte att följa mig. Gud, jag blir så besviken om ni inte gör det. Men skitsamma, vi ses snart. Hejdå!